Hedman. Björk. Ja, härlig. Ja, nu kommer det där härliga samspelet. Och så har vi boll som William. Är han på väg? Ja, William boll. Och då har vi 1-0. Ja, då kom det där härliga samspelet. I 8:e minuten. 8:e minuten. Vad han nu heter där. Attash Kade. Ja, vi tror att vi ska få en sving på det här. Nummer 11 i alla fall i just där. Ja, vi hade ju det fina samspelet hela vägen ifrån Norrklev och så uppåt. På högerkanten. Gunnarsson. Ja, det kommer 4 öjsar runt Gunnarsson där. Och så har vi en boll ut till William. Och ja, härligt. Oj, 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 oj. Han sätter bollen i vänstra krysset. Han får kontroll. Tar emot den väldigt bra. Ja, ett väldigt fint mål. Då har han gjort 2 mål idag redan. I den här gången i 36 minuter. Ja, han känner sig säkert nöjd. Gjort en bra insats. Ja, härlig nedtagning och även om det såg lite svajigt ut ett tag där. Fick både balans och boll. Så att han med att sätta den i det bortre krysset. Ja, härlig insats så här långt. Ja, vi koncentrerar oss på målstraffområdet där. Och så har vi skott i stolpen utan William. Så ser det ut direkt och vi har en ny hörna. Det är en, vad kallas det, pingpong-effekt där. Ja, Boman ska lägga hörnan, kan vi kunna konstatera i alla fall. Ja, det blir väl en lång hörna. Ja, det ser väl ut så. Boll som går tillbaka till straffområdet. Kommer bollen. Nickas bort. Klev, ja, vi är avblåst. Första halvleken är klar. 1 minut tillägg. Och ja, den här halvleken har varit ÖIS halvlek. Men den har också varit Williams halvlek. Han har gjort 2 mål för ÖIS. Första målet i, var väl 8 minuter och andra målet i 36 minuter om jag kommer ihåg detta. Ja, välförrättat värv. Och så tar vi halvtidsvila. Och där har vi William, den nya spelaren i ÖIS. Och så har vi, ja, det går i, ja, vad går den? Ja. Är det mål? Ja, det ja, det är tydligen mål. Först trodde vi att gick på insidan, men det gick tydligen, eller på utsidan, gick på insidan där. Ja, det var vi inte alls med på det hela där. Ja, inte ens spelarna visste om det var mål eller inte. Ja, ÖIS. Då har vi 3-0. Ja, vi får lyssna och höra vem det är som fick den där. Ja, det blir en konstig grej där. Den vinkeln vi har väldigt hyfsat skymda faktiskt. Sebastian Olsson målgörare där. 3-0 töjs där. Till och med bollen fastnade i den här bärarmen som håller upp nätet. Okej. Okay. 3-0 i alla fall. 3-0 töjs. Sebastian Olsson målgörare. Rickard Hansson. Till Arash. Sån helig boll till Örtendal. Ja, på din bollen också så får vi Bikiri och han träffar ribban. Ja, det var värt ett bättre öre det skottet ifrån Bikiri. Var ju på väg att sänka sig också men tog i ribban precis vid målkrysset. Ja, en härlig sekvens där. Örtendal fick in bra inlägg där. Och bra löpning, kommer bollen in. Arras drar på direkt. Ja,
Hade den gått på mål här, det varit härligt. Han gick på mål men han gick ju strax över. Ja, det är lika bra att satsa där. Bollen är hal. Nu till Örtendal. Arash. Ladan. Arash igen. Ja, då trillar vi boll fint nu. Bikiri på väget. Bra skott där. Och Fredrik Andersson också bra med. Ad hälsa. Okej, vi blir inte alls långrandiga idag, jag lovar. Det är alldeles för kallt för att brodera vidare idag. Vi har sett ett ÖY som fortfarande håller stilen. Vinner matchen med 3-0. Och framförallt har ju den nya spelaren, nummer 11 där, William. Vad heter han efter? Ska vi försöka? Attash Kade. Har gjort 2 mål idag. Och... ja, vi avslutar 3-0 totalt till ÖYS medan spelarna lämnar banan. Vi tackar så mycket. Vi kommer naturligtvis att återkomma och se vilka mer matcher vi kan sända. Och det handlar inte bara om ÖYS. Vi ska försöka göra några andra matcher också. Vi pratar nu om fotboll naturligtvis. Vi tackar så mycket idag ifrån ett blött och rått och kallt Vallhalla idag. Tack så mycket. Ha det bra. Hej då.